Jag tänkte, jag visar tvärtom också bara så man ser vad alternativen är. Jag gjorde en film nyss som handlade om hur man kan göra en punkter till en lista och koppla dem. Jag tänkte jag tar ett alternativ 2 här borta, vilket är lite tvärtom. Jag behövde bara lista ut lite hur det var. Och i det här fallet så har vi en nummerlista, numrerade punkter, och de bygger då på bullets and numbering. För att de ska automatiskt numreras här borta, och då lägger de nerifrån och upp i objektordningen som man har gjort. Då har jag en automatisk lista, men då måste man göra den som en, man måste namnge listan först. Och sen sätter man continue from previous här borta. Och för att den ska kunna centreras mitt in i cirkeln så har jag ställt in både höger och vänster drag till 0. Texten är centrerad. Och det enda som finns egentligen är retur med ett stycke som är med i den här. Så att där borta så har vi, liksom, den här texten har ingenting förutom en retur. Väljer alltihop att ta bort den, och ser att det är en hashtag där borta. Alltså det här stakettecknet betyder då att vi slutar stycket. Men om jag sätter en retur här borta och sätter den i det här styckeformatet, då blir den numrerad. Och drar jag kopior här borta så ser ni att det blir en nummerlista här borta. Den badrar ut, numreras automatiskt. För att få ett nummer att hamna överst i listan, ja, då får jag gå in här borta och välja och lägga den här send to back här borta. Så jag ser om jag får in det här. Object arrange. Hur den har listat ut var den ska vara någonstans. Det är alltid lite knepigt när man drar de här i ordningen och veta vart de hamnar. Men om jag tar den här ettan och tvåan, klipper ut dem där, så ser vi att de andra ändras. Och sen klistrar jag in dem här på plats. Så ser vi att vi har ändrat ordningen på det sättet. Så jag klipper ut och klistrar in för att få dem i den ordningen vi vill ha. Lite pyssligare att ordna om siffrorna. Men det går. Nu vill jag då att de här punkterna ska vara kopplade här borta. Så för punkt 1 här borta så vill jag ha korsreferens till punkt 1. Och då får jag sätta in mig i den här texten här borta. De här korsreferenserna från det tidigare projekt. Men då går jag in här borta och väljer insert cross-reference. Och så säger vi numrerade punkter. Och då kan jag klicka in här borta och säga att jag vill ha punkt 1 här borta. Och då får jag den här punkt 1 här inne och så kan jag lägga in den. Nu är ju det här korsreferens från den punkten där borta. Vi fortsätter göra några till här borta. Det som är lite mer komplicerat med det här är att det går ju lite längre, långsammare. Och man kanske skulle vilja göra den där bara som en enkel nummerlista. Men vi tar här borta. Insert cross reference här borta. Och man kan lista ut nummerformatet. Vi tar och kikar lite grann också på hur den här trean ser ut här borta. Här står att det är bara paragraph number som ska med här inne på den här punkten. Och det står ingenting annat i det styckformatet där inne. Så nu har vi punkt 3 här inne. Vi fortsätter, vi tar punkt insert cross reference här borta. 4. Och så tar vi mellanslag där borta. Skulle kunna varit en tab eller en fyrkants mellanrum eller något liknande också. Där har vi 5:an. Så nu har vi de här 5 punkterna här borta. Så jag tar bort de där 6 och 7. Jag tror att det är ett antal punkter. Och låt oss säga då att vi vill flytta i ordningen på de här. Ja, det är krångligare då. Jag tar den där punkten här borta och säger att den där klipper jag ut här borta och vill ha den som punkt nummer 1. Det är ett korrektur, så jag copy-pastar den. Så nu har vi punkt nummer 5 här inne. Det lyser fortfarande grönt här inne att alla punkterna finns. För det är ingenting som har ändrats, men jag vill ju nu att punkt 5 ska bli punkt 1 här inne. Så att då måste jag klippa ut de övriga punkterna här borta. 1, 2, 3, 4, 5. Och för att klippa ut alla de här kommando X. För att klippa ut dem, då blir det punkt 1. Och sen klistra in på plats. Då kommer de här punkterna upp här borta. 2, 3, 4, 5. Och
nu ser vi att en massa saker måste uppdateras. När vi uppdaterar den här listan, då har vi punkt 1, 2, 3, 4, 5. Så att, ja, det går att ordna om de här listorna så att det fungerar. Men som sagt, jag föredrar nog det andra sättet att jobba. Att man låter punkterna vara kopplade till figurerna. Så som jag gjorde i den här första filmen. Men jag tänkte, jag ger bägge alternativen så ser man vad man har att välja mellan.